Hallå, hallå, och välkommen till Let's Play Minecraft del 1. Vi ska skapa en ny värld. Och vi döper den till Let's Play Minecraft. Och ingen sid. Men vi tar starta väl. Vi ska ta bort den här blocket för. Alltså. Och det där laddet. Avsnittet kommer ungefär bli 10 minuter långa. Och, ja. Det kommer inte bli, jag kommer inte göra någon genomgång mellan. Ja, hur man så här. Vad som händer natten typ. Jag kommer bara köra på att försöka överleva. Spindel också. Så. Hugger. De också. Så gör vi en. Stimpikax. Och. Ett stensvär. Det är en crossing table. Låt det där kolet. Och måste kunna få mig. Jag måste krypa sprängs på zombie. Jag har inte tänkt att bara krypa. Jag har spindel. Nu vill vi se en Let's Play online också då. Oj, vad hände? Jag bara justerar skärmen lite så.
fungerade så här lite och flygande. Jag får ställa och gräva in på så jag kan gå på. Jag var fixa en simp bas först natten. Så... Nej, men klart att jag hittar en dörr. Jag passerar en dörr också. Och ni vill så kan jag bara fortsätta lite. Nej, inte ni ser på. Jag vill bara se på grunderna då. Det får nog bygga så länge. Eftersom jag kan inte få så kan jag sänka det. Det kommer inte vara direkt exakt 10 minuter långa, kan man vara runt det. Jag får till 100 prenumeranter, ska jag göra en vlogg. Och när jag får 50 prenumeranter, då går jag med en Let's Play Minecraft Online. Prenumeranter blir, tror jag, livestream. Det får jag börja göra. Kommer nog få mina lite fast. Så. Gillar videon om ni gillar videon. Prenumerera och vi ses i nästa video. Hej då.